Alright, welcome y'all to Rap Battle 2010. To the right, my main man, MCA Boy. And on the left, Mike, motherfucking East Coast Rose. Are you ready to rumble? Vi står för arbetslinjen, optionen för ett jobbstopp. Det blir inga jobb. Ja, det är en budget som trots att arbetslösheten har ökat. Nu är budgeten tom på åtgärder. Det här, det är farligt. Jobben. Det här är farligt. För jobbstopp. För jobbstopp. Stopp. Det måste bytas till en sysselsättnings- och jobbmassarbetsstruktur.